Jag ska bestämma vad sinus för vinkeln är, om cosinus för vinkeln är 0,40 Här får jag använda minräknaren men det betyder absolut inte att jag får göra på följande sätt Därför att här så finns det ett väldigt, väldigt snabbt sätt Jag får inte ta cosinvers på det här, alltså jag kan inte slå så här cosinvers 0,40 för att få en vinkel och sen tar jag bara sinus för den vinkeln Sinus var klart 0,92 och så sen går jag vidare till nästa uppgift. En sån här uppgift handlar inte om att kunna slå det här på räknare, Utan den här typen av uppgift handlar om att ta fram ett sinusvärde om jag har ett cosinusvärde. Och här ska vi gå via trigonometriska ettan. Så jag skriver så här att trigonometriska ettan ger att Sinus för en vinkel i kvadrat plus cosinus för en vinkel i kvadrat är detsamma som 1. Så här så vet jag inte vad sinusvärdet i kvadrat är. Men jag vet att cosinusvärdet är 0,40. Så här har det samma som 0,40 i kvadrat. Och det här är detsamma som 1. Så sinus för vinkeln i kvadrat är lika med och så tar jag minus 0,40 i kvadrat på båda sidor. Så 1 minus 0,40 i kvadrat. Sådär. Och sinus för vinkeln då är det samma som kvadratroten ur allt det här. 1 minus 0,40 i kvadrat. Och så sen så slår vi det här på min räknare. Det är det här som är meningen vi ska räkna ut. För ibland så är ju de här uppgifterna tillrättelagda. Så man enkelt kan räkna ut vad det här är. Så där. Så jag har då 1 minus 0,40 i kvadrat. Så där. Och då får jag det här till. Om jag har det exakt form. Så blir det kvadratroten ur 21 genom 5 som är ungefär 0,92. Sådär. Så jag skulle skriva svar. Sinus för vinkeln v är lika med kvadratroten ur 21 femtedelar. Och har jag inte den här funktionen så att jag kan få det här i bråkform på det här sättet så skulle jag skriva det här i decimalform. så eller. Så skulle jag skriva att sinus vinkeln v är ungefär då 0,92. Så. Så en sån här uppgift är det meningen att man ska lösa på det här sättet.